Generella regler för stannande och parkering. Det är endast tillåtet att stanna eller parkera på höger sida av vägen i färdriktningen. Däremot så finns det undantag till denna regel. Det är tillåtet att stanna eller parkera på vänster sida om det finns ett järnvägsspår eller spårvagnsspår på höger sida, eller om vägen är enkelriktad. Här kan vi se att bilarna är korrekt parkerade på höger sida i färdriktningen. I den här situationen kan det kännas som att den röda bilen är korrekt parkerad eftersom den står inom en parkeringsruta. Däremot kan vi se på de andra bilarna att den röda bilen är ställd på vänster sida i färdriktningen. Parkeringen är därför inte tillåten. När du parkerar eller stannar så ska det ske så långt ifrån körbanans mitt som möjligt. På parkeringsplatser för funktionshindrade får endast personer med särskilt tillstånd parkera. Om du inte har tillstånd får du endast stanna på dessa platser för på- eller avstigning. Om du parkerar längs en väg i mörker ska du ha parkerings- och baklyktorna tända så att andra trafikanter ser dig. Du får inte parkera inom 20 meter före eller 5 meter efter en hållplats. Du får stanna inom detta område, men endast för att släppa av eller på passagerare och om du inte hindrar linjetrafiken. Linjetrafik är till exempel bussar och spårvagnar. Nu ska vi gå igenom platser och situationer där du inte får stanna eller parkera. Det är förbjudet att stanna eller parkera på en plats där du hindrar annan trafik eller utgör en fara. Där skylten "Förbud mot att stanna och parkera fordon" gäller. Där ditt fordon skymmer ett vägmärke eller en trafiksignal. I en korsning eller inom 10 meter före och efter korsningen. På eller inom 10 meter före ett övergångsställe, cykelöverfart, cykelpassage, korsande cykelbana eller gångbana. Detta gäller endast före. Det är tillåtet att stanna eller parkera direkt efter. På eller i närheten av ett backkrön. På en motortrafikled eller motorväg. I eller i närheten av en kurva med skymd sikt. I en järnvägs- och spårkorsning. I en tunnel eller vägport. I en cirkulationsplats. I ett körfält som är reserverat för linjetrafik. På en gångbana, cykelbana eller i ett cykelfält. I ett spärrområde. Där det finns heldragen linje och avståndet mellan ditt fordon och linjen är mindre än 3 meter. Om det däremot finns en streckad linje mellan fordonet och den heldragna linjen är det tillåtet att stanna eller parkera. Vid gul heldragen linje på väg- eller trottoarkanten. Nu ska vi gå igenom olika trafiksituationer för att avgöra om det är tillåtet att stanna eller parkera i situationerna. I den här situationen är det mindre än 10 meter fram till korsningen och det är därför inte tillåtet att stanna eller parkera som den röda bilen har gjort. Här är det en motortrafikled och det är därför inte tillåtet att stanna
eller parkera som den röda bilen har gjort. Här ser vi att vägmärket "Förbud mot att stanna och parkera fordon" är uppsatt. Det är därför inte tillåtet att parkera eller stanna som den röda bilen har gjort. Tänk på att det alltid är tillåtet att stanna om trafiksituationen kräver det. Om du till exempel kör på en motortrafikled och det bildas kö som tvingar dig att stanna, är detta tillåtet trots att det råder stoppförbud på motortrafikleder. Ladda ner Trafiko-appen. I appen finns all teori och du kan boka handledarkursen, riskettan och risktvåan. Klicka på länken i beskrivningen.